fina. Tjenixa! Som ni ser nu så har vi en helt annan bakgrund mot vad vi brukar ha. Men det är faktiskt för att vårt golv helt enkelt är väldigt skevt. Vilket gör att när vi sitter vid bordet så brukar det oftast röra på sig. Ja. Alltså själva bordet. Och det går liksom inte i den här vinen. Så därför behöver vi ha bordet åt ett helt annat håll. Så att jag är inte nöjd med bakgrunden, men inte bakgrunden som är i själva fokuset. Så att jag får bara liksom acceptera det, men det är sjukt störande. Du får bita ihop helt enkelt och bara acceptera läget. Ja, idag tänker jag faktiskt göra en video som är framröstad. För som ni vet för det här laget, ja du kan ju berätta. Ja, det är ju min idé så att säga. Det är jag som styr och ställer den här videon. Nej, och du ska plågas. Varje fredag så vet ni att ni kan vara på vår Instagram. Och varje fredag då så lägger vi upp i olika alternativ på story där ni kan rösta vilken video ni vill se som ska komma nästa lördag alltså. Ja, och det här tycker ju folk är jättekul vad vi har förstått då, och vi älskar också det här, så att det är så himla kul. Så glöm inte att följa oss på Instagram så att ni faktiskt kan vara med och liksom rösta fram en video ni också. Så exakt. Nu kan ni väl berätta lite vad vi ska göra idag, vad som är framröstat. Ja, exakt. Den här videon vann ju då förra fredagen, eller i fredags. Det är en video där vi ska utföra olika challenges eller handlingar eller någonting. Alltså utföra någonting som står på lappen. Och vi har skrivit upp 5 saker var på lappar. Ja, så att vi kommer alltså bara dra 5, för annars kommer det bli en väldigt lång video. Men vi tänker så här: vill ni ha en till sån här video där vi utför challenges, eller typ att ni får välja vad vi ska göra, så kommentera det gärna och gilla den här videon. Och får vi tillräckligt mycket gillningar och kommentarer om att ni är intresserade av det här, så kommer vi kunna göra en del 2, 3. Jag vill börja dra. Ja, då gör vi såhär. Eller, ja! Då får du blunda nu. Jag gör ju det. Blunda, så tar du en lapp. Alltså, jag är jättenervös. En lapp. Har du tagit den? Ja. Ja, får vi se vad det står på den här lappen. Okej, ja. Nej, det är din lapp. Ja, måla av varandra på 1 minut var. Eller vänta. Jo, precis. 1 minut var. Jag vet inte om ni ser vad det står. Men nu är ditt huvud så jävla stort. Men ja, vi får väl kanske, om ni inte syns så får vi helt enkelt bara liksom visa lite närmare. Ja, eller så vi klipper ju in i videon här vad det står på lappen, ja. Så ni i alla fall får veta. Ja men exakt, och hur jag tänkte det här, det är liksom att måla ett självporträtt på 1 minut var, och den som gör det snyggast, den vinner helt enkelt. Och såklart, den som får med mest detaljer vinner ju självfallet. Så jag tänker att vi målar liksom en åt gången. Ja. Och sen har vi liksom timer då, och vi får helt enkelt bara göra vårt bästa och Ja, men det blir bra. Det blir intressant. Det blir intressant. Ja, det viktigaste är faktiskt vad ni tycker om, vem ni tycker vinner. Vi kommer ju köra lite så här. Ja. Vi har ju olika stilar när vi målar. Ja, men exakt. Så att vi börjar väl helt enkelt med det här. Vi ska bara ta fram lite grejer och så där, sen kör vi igång. Nu har vi tagit fram allting vi behöver, och vi kommer då ha timer, och ni ser ju här på timern också att det blir 1 minut. Sen kommer vi bara liksom rita av varandra, alltså vi kommer bara kolla på varandra och rita av helt enkelt. Och sen får ni se efteråt hur det blev, och ni får liksom välja då vilken ni tyckte såg mest likadan ut. Men jag börjar i alla fall rita av Viktor, och jag är så sjukt nervös, men jag tror det kommer bli bra. Då börjar vi om, 1, 2, 3. Sofia har målat klart kin, och vi kommer att visa bådas efter att vi är klara helt enkelt. Efter att jag också har gjort klart. Och det var så mycket svårare än vad jag hade trott, men så är det. Alltså 1 minut är ju inte lång tid, och jag försökte få med så många detaljer jag bara kunde. Men ja, ni får helt enkelt se hur det går för Viktor nu då. Så vi kör på 3, 2, 1. Om jag hade trott, men det är alltid så för mig. Jag tror alltid att allting är så lätt och... Alltså jag är inte nöjd med min teckning. Det var liksom, ja, men 1 minut är också, det är jättesvårt. För att det, så, det går så snabbt. Men jag tänker att jag börjar med min. Min blev då alltså så här. Jag försökte få med kepsen och huvtröjan, men jag hann ju tyvärr inte klart med min tröja, utan det blev hipp som happ. Jag vet inte om ni kollar, men du får ju... Om du tittar på... Ja, okej. Såhär.
Så du får väl ni får väl tänka lite så här, ja. Är det likt? Jag tycker att det blir ganska likt. Ja, det vet jag fan om det är. Jävligt långa ögonfransar, men okej. Okay. Ja. Och då är din tur då. Då är det min tur och visa dig. Ja. Jag ser ut som en mormor. Och min glasvinning och jämför som någon. Och här har vi då bilden på Sofia som jag ritade. Alltså min ansiktsform ser nu ut sådär. Ja, ni får väl se. Jag hade dock håret bak så ni får titta så här. Ja, men alltså det var svårt att få till håret, glasögon, näsa, mun. Ja, allting var svårt att få ihop. Men nu får ni faktiskt välja vilken ni tyckte vann. Jag tycker faktiskt att jag vann. För att, ja. Vilket tycker du var bäst? Jag tycker ni var bäst. Min ser ut som, jag vet inte vad det ser ut som. Jag fick inte ens någon pupiller. Nej, jag glömde det. Ja. Så att, enligt oss så vann jag i den här tävlingen. Och ja, det känns ju bra för mig. Ja. Det är så sött. Och nu är det dags för Viktor att dra en lapp. Och det här ska bli så sjukt spännande. Jag hoppas på att det är min lapp, för att jag är livrädd att han inte har på för skit på riktigt alltså. Bråkar inte ur mina lappar nu. Jag blundar. Okej. Vad gör du? Jag ruskar om. Okej. Den där vill jag. Du får inte känna efter nu. Nej, jag vill ha den där. Den kändes bra. Okej, du har dragit en lapp här. Ja, det är min! Men vad fan är det här? Nej, vad är det här? Vi ska spela plockepinn! Vet du vad det gör? Men så såhär, när jag satt och skrev lappar och tänkte jag såhär, okej, okay, nu ska jag gå tillbaka, vi ska ju mysiga grejer man gjorde förr i tiden. Man spelar, men jag spelade jättemycket plockepinn när jag var liten. Och jag tycker att det är så kul och det är så rogivande och min tanke var då så här att vi ska köra tre omgångar och den som vinner, den liksom, ja. Har du plockat ur mina lappar? Nej! Har du gjort det? Det är bara för att jag är bäst. Jag skulle ha tagit den andra jag kände på. Men jag gjorde fel. Nej. Kan vi dra den andra? Jag gjorde fel. Nej. Nu kör vi plockepinn. Det är faktiskt kul. Så nu får ni vara med lite när vi spelar. När vi... Ja, det här blir en ganska konstig video. Men det får ni faktiskt leva med. Ja. Så att vi plockar fram plockepinnet och förbereder. Och sen kommer vi tillbaka om en liten stund igen då. Ja. Vi ska i alla fall då köra det här och vi köpte det här faktiskt för ett tag sedan och vi har aldrig köpt. Men vi har aldrig använt det va? Nej, och det var liksom, jag spelade det här när jag var liten. Men då ska man bara kasta ut det, man ska bara vicka den upp och ner va? Man ska vicka upp och ner och sen kör man liksom, jag tror det är så att man kör tills någonting liksom... Åker undan. Men hur kör man det här? Okej, förlåt mina vänner, jag tänkte helt fel, jag tar på mig skulden, det är ju... Alltså så här, det här spelade jag typ när jag var 10 eller någonting, det är liksom skitmånga år sedan. Så att jag glömde av hur man spelar, men nu har vi ju tänkt lite och nu vet vi. Så att vi kommer inte 23 omgångar för då kommer hela videon bli liksom bara plockepinn. Det kommer bara bli plockepinn-video. Så att vi kommer köra en omgång, alltså hela spelet liksom. Och den som vinner, den vinner ju solklart liksom. Men ja, nu har vi rätt ut det. Det kommer alltså inte bli 3 omgångar utan bara en omgång. Och vi kör liksom tills alla plockepinn är slut. För att jag kommer på att den som har flest pinnar när spelet är slut, den har ju vunnit. Så att... Ja. Men alla kan ju misstag och nu har vi rättat till det. Och jag tycker att vi kör. Vem ska börja då? Ja, men kasta ut alla pinnar så börjar jag. Ja. Nej, jag vill börja. Nej, jag börjar. Vad vill du göra? Ja, men då får vi köra stensaxpåse. Ja. Okay. Den som vinner den här omgången med stensaxpåse vinner. Okay. Och inte stensax och påse. Nej, men ingen kör så. Stensaxpåse. Ja. Stensaxpåse. Stensaxpåse. Okej, okay. Du vann. Okej, vänta då. Skulle vi köra om tre? Nej, okay. Du sa en. Nu får du fan ta det lugnt, din jäkel. Din jäkel, fan vad arg du blir. Ja, jag blir arg. Okej, nu får du sitta still också. Ja, men, rör du borde då. Ja. Fan, sen alltså. Ska jag blåsa här? Det här är svårt. Alltså, det är ju mycket svårare än man tror. Jag kommer ihåg det, men okej, nu kör vi då. Ja. Okej, det är bäst att börja för att då får man jättemånga gratis. Och jag hoppas att ni ser nu, men ni får väl helt enkelt... Ingen färg man är. Men snälla älskade vän, det är samma färg på alla. Jo, där är det. Är ingen färg man är. Det är inte gud på den där. Nej, men det är väl ingen specifik, eller är det så? Nej, jag har ingen aning plocka på. Nej, nu... Okej, reglerna är skitsamma. Huvudsaken är att vi spelar plockepinn. Ja. Jag tror inte att det är någon slags färg. Jag har ingen aning. Men nu kör... Okej, blir det fel, då blir det fel. Kör. Men då är det så, då får vi bara chansen. Ja, du rör dig där!
Nej, sluta! Ja. Kan du ge mig? Det där, ja. Kan du? Okay. Alltså, de kommer ju tro på det om jag håller på sådär. Okej, okay, alltså nu, jag kommer... Okej. Okay. Alltså, jag är nervös! Alltså, gud. Okej, okay. Och sen har skakig som ett aspblad också. Victor, det gör mig nervös. Ja, men jag måste få se från den här vinkeln. Jag måste få se. Okej. Okay. Ja, men gud, så det här bordet som bara man rör det så bara ruskar, alltså. Och jag är så skakig. Jag är jätteskakig nu. Man får inte dra den sådär. Jo, det får... Nej. Det får man inte. Det får man visst. Det får man visst. Nej. Okej, kör. Herregud. Alltså, jag är så nervös. Okej. Alltså, det här är inget kul. Jag får ju bara sitta och titta på. Okej, nu gäller det. Nej, så där får man väl inte göra. Finns det någon regel? Svar, nej. Okej, okay. Nej, alltså nu är det jättesvårt. Okej, okay. De här är svåra alltså. Oj, oh, det gör det. Det rördes, okej, okay, yes. Det var vad jag fick. Yes. Okej, okay. Nu är det inte så. Alltså, jag är så svettig. Jag är jättesvettig om händerna. Okay. Jag får inte röra, man får inte röra bordet. Så nu får jag sitta så här då. Och just det, den som får den där, den vinner ju. Jaha. Är det inte så att om man lyckas få den där så ja, det, vinner man? Jag har ingen aning. Eller ska vi köra? Hur ska vi köra? Ja, men vi kör bara på. Ja. Liksom. Den har ingen betydelse. Ja, den som... Just det, så här är det, nu kommer jag på. Får man den här, ja. Lyssna noga. Ja, jag lyssnar. Den som får den där, ja. Den får pilla. Med. Pilla? Man får peta med den så att man får liksom, det är som ett hjälpmedel. Det är själva leken. Ja, men det är så. Själva lek. Det är så. Vilken var det som är så enkel är sin gitarr? Men alltså, jag blir så stressad när du håller på. Jag blir stressad när du håller på. Snälla. Du håller på med mig. Det rörde. Men... Det rörde flick tillbaks den. Sluta. Jag vill inte! Risky business! Okej, okay, men det känns som att jag ska filma. Okej. Okay. Alltså, det här är ju svårt. Okej, okay, vi testar med den här. Vänta. Okej, okay, alltså det är så svårt. Kan du... Vänta fan om det rör sig lite. Sluta Victor, du kan fan inte skriva. Lägg av, ja, lägg av. Nej, jag såg. Jag såg. Varför ser ni dålig på det här spelet? Behöver inte klacka ner på mig? Jag såg. Jag är ärlig med att spela. Ja, fuskar. Kan du ge dig? Alltså, du tycker bara synd om dig själv. Du är så jävla irriterad. Okej, okay, vänta. Nu ska vi testa med den här. Eller vänta, jo men vi testar med den. Alltså jag är så jäkla svettig. Testa. Ska jag in den här? Jag ska bara göra en sak. Vad ska du säga? Nej, jag ska bara säga att vi kommer klippa lite ibland. Ja, men ni kommer ju ändå se vilket som... Fan, jag ska inte prata! Oh my god! Alltså, jag hatar honom. Yes! Ja. Okej, okay, jag svettar om henne. Undrar om man ska försöka se på den där. Frågan är ju egentligen... One point! Jag får fortsätta! Nej! Okej. Fan! Okej, still nu. Nej, fan, jag såg den inte. Fan! Lilla fisken! Fan! Nej men, oh my god! Fan! Fan! Då testar vi på den här då, igen. Det är ju frågan om det går att ta den här.
ändrades. Nu är det svårt. Men den måste läggas tillbaka då? Nej! Nähä? Ja! Fan! Det ska ju, där liksom slutar, det ska man ju, det ska du liksom, ja. Då är det tur du din jäkel, men yes. Du är bra ändå, du behövde den där. Ta fram nageln här. Ja. En halv millimeter då, eller? Nej! Den som inte såg det där, den måste ju liksom ha briller. Okej, nu ska jag katapulta det. Jaha, man får göra så. Ja, men det visste inte jag. Nej, jag visste faktiskt inte det. Alltså man måste faktiskt få förklara i förväg. Men nej, det finns inga regler på det här. Ja, men jag visste inte att man fick göra sådär. Han är så jävla dålig förlorare, jag fattar inte. Ja, det här är svårt alltså. Riktigt svårt. Och det rördes. Gjorde det? Ja. Okej, okay. Jag såg det. Ja, jag såg det inte, men jag får lite på. Vi kör ju ett ärligt spel, ja. Så att... Ja, men jag är den ärligaste människan. Nej, du är den oärligaste människa jag känner, Viktor. Så att, ja. Nej. Ja, det rörde sig! Nej! Okej. Okay. Vad skulle du där? Ja, men jag skulle slänga iväg den. Ja, det gick ju bra. Alltså, ser ni hur jag skakar? Det är svårt att hålla koll överallt om det rör sig. Jo, jag vet. Okej, det är en sån här. Nej, den rörde sig. Den rörde sig. Ja, rör man den där, då ska man nog inte spela Donkey Ping. Yes, yes, yes. Okej, ja. Jag har en chans att vinna. Oj, den bara... Det rörde sig. Nu är det svårt, för nu är det jättemånga som är i klunga och det är det som är det jäkliga. Ja, det rörde sig. Fan. Åh, nu ska man. Okej, vi gör så här. Testa med det här istället då. Nej, det rör fasen alltså, den där rör sig. Ta den nu, älskling. Offra dig för mig. Skjut iväg den så kan jag ta den sen. Rör den sig? Nej. Nej? Nej. Okay. Det var ingenting, så jag såg ingenting. Om du ser någonting får du säga det, men jag såg inget. Ja, det där hörde du säga. Okay. Tack älskar. Fan. Snäll. Fan. Gud vad snäll du är. Alltså nu är det ju svårt, för nu ligger liksom alla ihop med varandra på riktigt. Jag vet inte om den här ligger. Så. Det skulle ju vara den här, jag får se om den här går. Viktor! Ja, jag klarar det! Det trodde du inte, va? Nej, men det är lite fusk eftersom du har armen i vägen ibland, så jag ser inte. Jag vet inte om du försöker förhindra att jag ska se. Kan du ge dig? Så det är lite fusk. Kan du vara så dålig? Så du är en dålig förlorare bara. Nu ser inte jag. Ja, oh, där rör det sig. Där rör det sig, ass. Då fick du ett frikort där, det var ju kul, älskling. Sumpa det här, då vet du fasen. Gud vad du skakar. Tänker du på något trevligt? Åh! Nej! Då är det min tur. Ja, men det är faktiskt lite fusk eftersom jag är mer skakig än vad du är. Vem vinner? Vem försvinner? Jag har i alla fall 5 timmar. Okej, vänta. Okej. Oh.
Fan också. Vad gör du nu? Nej! Jag har så stora fingrar. Så jävla kass. Men det är den här som, jag tror att träet är liksom... Jo, jag såg det med mina egna ögon. Jag gjorde det, faktiskt. Men jag tittade ju också. Ja, jag lämnar ju. Men ta den. Nej, ta den nu, ta den nu. Visst, ta den nu. Ta allihopa här. Kolla vad sned va. Nu är jag ju det, jag tar pinnen, men du vill inte ha. Nej, men nej, om du anser att du har rätt så. Nej, men jag gav dig pinnen. Nej, om du anser jag gav dig pinnen. Ja, om du anser att du har det rätt. Det spelar ingen roll, för jag har ännu mer än dig, så du kan ta den. Nej, om du anser att du har rätt så. Nej. Så jävla löjlig. Men kan du ge? Nej. Det där rör sig. Ja, det där såg jag med mina egna. Ja, det gjorde ju jag också. Nu är det inte det, älskling. Nu fick du ut frikort igen. Ja, hur har du tänkt? Jaha. Nej, men kan det inte vara lite hygglig i alla fall? Fisk. Kan det inte vara lite hygglig? Ja, för fan. Nu är det svårt, för nu är det jättefå kvar, så att, ja. Nej. Vad gör du? Nej, jag har inte rört! Vad gör du? Den rörde sig! Nej, jag... Den... Nej! Den rörde sig! Sluta! Den rörde sig! Nej! Ja, det var ju den jag höll på med! Ja, den rörde sig! Ja, men det var ju den jag höll på med! Det är ju den jag ska röra! Det är för fan den jag ska röra! Det var ju den jag höll på röra! Det är den jag ska ta. Va? Jag fattar inte. Ja, nu, vi tror ju att den här man får använda som redskap, men jag tänker inte fuska, så jag lägger den där lite fint. Så ja, men ska du inte använda den? Men jag vet inte om man får göra det, så att jag är osäker och jag vill inte göra någonting fel, så att jag... Jag kör! Men snälla, jag har hörsel som en hund, sluta! Okej. Det här är ju svårt för att... Men kan du flytta? Ja. Det är jag som ska titta! Ja. Kan du flytta på det så jag kan kolla under dem? Men Victor, kan du ge dig? Jag kan inte röra mig när du sitter, Victor! Ja, men nu? Nej, men är det en kamera? Live ifrån... Svenska mästerskapet. Det här kommer inte gå. Det är live ifrån svenska mästerskapet. Alltså jag är så svettig. Ja, det rör sig. Lycka till med det här, är svårt. Sexy. Sexy? Men är det pinne sexy? Okej. Okay. Alltså jag är så svettig. Jag har liksom, alltså det bara rinner så jag förstår inte om jag kan börja och spela. Det är vinnarskallar hörni. Fan. Gör inte mot mig! Ja, då! Ja, då! Nej! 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 Ah, nej! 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 Allt rörde sig! Nej! Jo! Nej! Min gud! Nej! Nej! Jag är på röggen i magen! Nej, det rörde sig inte. Jag såg ingenting. Jo! Okej, varför att du inte skulle lipa sig i det här med att ta den där, men det rörde sig. Titta på videon sen och se att han rörde sig. Ja, ja, men bara för att du känner okay, nu, Victor. Jaha. Ja, det är du. Ja. Nej, det är jag. Vem är det? Ja, men det är jag om jag vann den där. Ja, du vann för att jag gav den till dig, ja. Men inte mot mig! Ser du att den är precis vid mig? Ja. Nej, ingen rörde sig! Jag var så sugen på att ta. Ja, det rör sig. Varsågod. Ja, man ser ju vem som vann. Ja, jag fick några få pinnar i alla fall. Och så gav jag dig en pinne för att jag... Nej, den vann jag.
Men den här omgången var faktiskt, jag behöver inte ens räkna dem för att se skillnaden. Så att jag spelar mycket där när jag var liten, så det är därför. Konstigt hon luktar. Luktar rök? Det luktar mat? Ja, det luktar rök. Ja. Det luktar så grillat. Ja. Nu är det så här att vi ska dra lapp nummer 3 och de här två lapparna har ju varit mina, så att jag vet inte, jag har väl haft ren tur. Ja, jag hoppas att nästa lapp blir min så vi kan komma bort från det här bordet en stund. Alltså jag är så rädd, jag vill inte, okej. Säg till när jag får dra då. Okej, nej men det var det två lappar. Det var två, men var fick jag, var där då? Där. Där, då tar jag en ny. Ja. Okej. Nej, det är din. Det är din igen! Tre gånger! Ja, som ni ser nu så står det att vi ska köra säg varannan gång, leka med 3 vändor. Men vi känner så här, vi kör 2 vändor eftersom att det kommer nog bli alldeles för länge, för att man kan ju hålla på hur länge som helst när man kommer på grejer. Så att vi kör 2 vändor och de två, ja, blir det oavgjort till exempel, då kör vi den tredje vändan. Ja. Och då är det liksom eller kategorier då, och då tänker jag att man kan köra en kategori var, och den tredje kategorien då får vi liksom köra stensaxpåse, vem som får välja helt enkelt. Ja. Och för er som inte vet vad det här är, då är det att man ska välja en kategori, man ska säga saker inom den kategorin varannan gång, och den som väntar för länge med att svara, eller den som inte kommer på någonting mer, har förlorat helt enkelt. Och så gäller det att man försöker komma ihåg, så att, för man får inte säga samma sak 2 gånger. Nej, så det gäller att man försöker att komma ihåg liksom, och jag som har dåligt minne, det här kommer gå svinbra. Men ja, vem ska börja? Men jag börjar välja kategori då. Mm. Och då väljer jag frukt. Okej, okay, då får du börja. Äpple. Banan. Granatäpple. Vattenmelon. Citron. Päron. Lemon. Ja, nej. Lemon. Man får inte vänta för länge och man får inte säga liksom fel. Lemon, vad är det? Det är på engelska. Har jag första? Nej, jag bara, nej. Det, ja, men jag var ofokuserad. Ja, men nu vann jag. Då är det min tur och jag väljer djur. Älg. Giraff. Känguru. Enhörning. Panda. Eftersom att jag har 3 av 5, men vi känner så att vi kör i alla fall 5 ändå, för det är så himla kul. Okej. Alltså jag är så pepp. Det är din! Nej, sminka varandra på 1 minut var. Alltså vad är det? Har du bara tagit dina lappar eller va? Nej. Oj. Alltså kolla här, sminka varandra på 1 minut var, och det är alltså min lapp, och jag tycker, alltså det är så sjukt, jag har fått 4 av 5, jag fattar inte vad som hände. Alltså jag fattar inte, jag har 5, har jag lagt i mina lappar? Alltså jag fattar inte, varför får vi bara dina lappar? Alltså det är så kul, men grejen är att, så här, jag är ingen sminkmänniska, vilket betyder att jag har typ ingen smink överhuvudtaget, så att den här, ja vi har ju liksom inte allting man behöver, men jag tänker så på 1 minut hinner man ännu inte så jättemycket, utan vi kommer bara sminka varandra och sen den som gör det bäst och den som hinner liksom, alltså den som får det snyggast helt enkelt med mest produkter, den vinner. Ja. Och vi kommer även byta plats till vardagsrummet, för vi känner att det blir lite enformigt att hela tiden ha samma vinkel, samma så här, så att vi fixar ordna oss lite grann inför det här och sen så börjar vi sminka. Gud vad kul. Som sagt så har vi ju inte jättemycket att arbeta med, men det vi har i alla fall är de här produkterna. Och vi kommer göra så att vi har tagit av lockerna, för att det är alldeles för svårt annars, och det är bara liksom 1 minut, det är ingenting. Så att vi har lite läppglans, mascara, ögonbrynspenna, lite lip liner, foundation och typ, vad heter det här då? Det har ingen aning. Alltså jag är inte bra på smink, men jag tror det är så här, men gud, nu har jag glömt namn. Jag vet vad det heter, men jag har glömt namnet. Vi har eyeliner,
ögonskugga och olika råser helt enkelt. Så att vi kommer då ha det här nere och sen så kommer vi sätta kameran så att ni ser Viktor, för att det är han som helt enkelt ska börja bli sminkas. Yes! Börja bli sminkad. Och sen vänder vi och tar dig. Precis, så att då vet ni i alla fall vad vi har att arbeta med, så att ni hänger med på den biten, men det här kommer gå snabbt, så att håll i hatten. Då börjar vi om 1, 2, 3. Oh my god, det kändes som någon... Ja. Blunda nu. Okay. Alltså, åh. Den här är fan... Vad är det där? Den är fan... Blunda nu. Men det har ju... Jag tycker det är så obehagligt det här. Alltså, men tyst, tyst! Okej, jag måste... Shit, det är bara 28 sekunder kvar. Vänta. Det kryper i hela kroppen. Hatar det här. Okej, det är 2 sekunder kvar. Okej, vad har jag glömt? Jag har glömt eyebrows. Okej. Eyebrows? Men det sitter jättestill. Victor! Jag kunde inte göra mascara för du sitter så här. Här har vi sminkningen av Sofia på mig. Och ja, jag ser ut som att jag har badat i skit. Och ja. Ja, men jag kunde inte göra dina ögonfransar eftersom att du sitter och kniper med ögonen. Så jag kom inte åt dina fransar, så jag fick hoppa över det. Ja, okej. Okay. Men jag fick med allting förutom ögonfransarna. Då och concealern, vi... nu kom jag på det, concealern blev inte heller bra för att, ja. Ingenting var bra. Det här ser ut som skit. Det här är då det jag lyckades åstadkomma med. Så nu byter vi bara plats och ställer upp allting. Och sen är det Viktors tur att sminka mig. Nu har jag satt mig på rätt plats och nu är det mindre. Jag gillar inte att bli kletig, det är därför jag typ aldrig sminkar mig. För att jag gillar inte att känna den här känslan att ha klet i ansiktet eller på kroppen. Så att, ja, vi får se. Det som är roligt nu, det är ju att, ja, vi får väl se hur det går. Okej, okay, vem ska trycka på knappen? Okej, okay, jag kan göra det. Okej, okay, är du beredd då? Ja. Du får inte illa mig nu. Nej. Så att du petar in någonting i ögat. Ja, nej, nej. Okej, okay, är du beredd? Ja. 3, 2, 1, kör! Nej, men jag vill inte ha i håret, så jag får panik! Aj, slåss! Men gud, vad hårdhänt du! Jag ska inte jobba med smink! Viktor! Ja, du är inte helt illa! Vad är det här för någonting? Jag har ingen aning, men vi kör den då! Jag tror det är concealer, Viktor. Det ska vara under ögonen! Ja! Vad är det här för någonting? Jag har ingen aning! Åh gud, nej men Viktor, vad gör du? Ja, sådär. Alltså du, Viktor! Alltså du! Okej, ja. Jag ser inte då hur jag ser ut, för jag har inga briller. Jag är blind utan briller. Ja. Men alltså... Ja. Ja, vad tycker ni? Alltså... Jag ser, alltså jag måste bara ta på mig, eller jag hinner sätta på mig dem. Nej men skitsamma. Jag får kolla sen hur jag ser ut. Men ja, det kändes ju inte stabilt så att säga. Nej men jag trodde, helt seriöst, det jag hade på läpparna trodde jag var läppglans för att det var rosa. Är det rosa? Ja, ja, men, det, ja men då är det läppglans. Jag trodde det var konstigt, det kändes som concealer bara så. Jaha, okej. Okay. Men det kan inte ha rosa under ögonen. Kan man inte? Okej, okay. Ja men om du kommer in och sätter dig, sen får ni bestämma vilken ni tyckte gjorde det bäst helt enkelt, om det var jag eller om det var Viktor. Oj, han har kommit upp. Då ser ni oss här då, och jag kan tyvärr inte säga vem jag tycker, eftersom att jag ser bara suddigt just nu. Vilket tyckte du gjorde det bäst? Du som ser någonting. Jag vet inte, alltså båda gjorde det jävligt katastrof. Alltså båda gjorde det bra på vissa saker. Som, alltså du gjorde det bra med läpparna på mig till exempel. Jag tycker att det var bra.
Medan allt annat i ansiktet ser ut som skit. Jag tycker att jag gjorde det här, jag fick in det här, jag vet inte vad jag hade på det, men några brungeggar i alla fall jag hade på det. Okay. Och det var bra tycker jag. Okej, okay, men jag måste, vänta, jag måste sätta på mig mina glasögon och se. Okej. Okay. Mitt ben, jävlar. Alltså, om vi ser så här, jag hann ju med mer produkter än vad du gjorde. Jag hann med allting förutom mascaran. Ja. Så jag tycker faktiskt att jag vann, eftersom att de, alltså jag hann ju med flest produkter. Men det här är upp till er. Jag röstar på att jag vann. Vem röstar du på att du vann? Eller vem röstar du på att ska vinna? Eller vann? Ja, men du förstår. På dig, ja. För att jag hann ändå med, alltså jag hann ändå med. Du är ju bättre med på det än vad jag är. Jag kan inte prata idag. Ja, men i så fall så har jag vunnit 4 gånger. Och jag vunnit 0. Och det roliga nu är att vi kommer få sitta så här i den sista utmaningen vi gör, så att jag orkade tvätta av mig, det kan bara vara lite kul. Så att vi får helt enkelt se vad sista utmaningen blir, och vi får hålla tummarna på att det blir någon av dina utmaningar. För att nu har jag fått 4 av 5. Och det, det hade varit kul ändå om du hade fått någonting. Ja, jag håller med om det. Då har vi kommit tillbaks till köket, och alltså jag känner mig snyggare än vad jag brukar göra. Men det här är bara kul liksom, alltså vem bryr sig, det behöver inte vara så perfekt hela tiden. Och jag ska på möte sen. Ja, men du ska ju tvätta. Nej, då ska jag ha det här. Åh, men du spottar på mig. Ja, men du spottade på mig. Nej. Jo. Du ska alltid ge tillbaks. Ge tillbaka med samma mynt. Nej, men nu är det alltså sista lappen som ska dra, så det är min tur att dra. Och nu håller vi tummarna på att det blir någon av Viktors faktiskt, för att det skulle vara lite kul. Ja, faktiskt, jag vill att du ska få testa på det jag har skrivit. Och jag hoppas det blir värstingen. Jag hoppas det blir det värsta. Oj, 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 vad skulle må. Alltså, du är så taskig, du vill alltid göra mig illa. Åh, vad jag skulle må bra då. Okej. Okej. Alltså, jag är lite nervös. Dra den värsta skiten någonsin. Alltså jag är lite nervös, nu har jag dragit den. Ja. Det är så kul i min hjärna, det var så jävla kul. Och det är min! Hur fan kan vi har skrivit 5 lappar var, och hon drar, alltså vi drar alla hennes 5 lappar. Hur är det möjligt? Gud vad bra, det här är svara på 10 frågor ifrån en frågesportkortlek. Och det är faktiskt en kortlek som vi har hemma, som vi har spelat förut i en video. För övrigt är den där videon jäkligt stel och tråkig, för det var i början, så vi var väldigt stela som personer så. Men jag tänker att om man svarar på liksom 10 frågor var, så kan det ändå bli lite kul, och den som har flest rätt den vinner helt enkelt. Ja, men vi testar att göra, jag går och hämtar kortleken på en gång. Ja. Okej, i alla fall, det var den här frågesportkortleken. Och den är väldigt rolig, för då är det så olika frågesportsgrejer, så att man kan välja liksom, ja, men... Ja, men de måste ju se. Ja, så att det här handlar alltså bara om djur och natur, vilket är bra, för att jag inte använder bilder överhuvudtaget. Jag är typ bara bra på djur och natur, om jag ska vara helt ärlig. Och det är därför vi också har just djur och natur, eftersom hon är bra på det. Hon är inte bra på så här, vad hette kungen som levde under 1650-talet? Nej, men jag är inte intresserad av det, och det har liksom helt bara försvunnit sedan skoltiden, och det är därför det här är så kul, så att... Nu får jag hoppas på att jag har tur, och sen på slutet när vi har kört 10 frågor så får vi se helt enkelt vem som har vunnit. Så det blir alltså 20 frågor, 10 Men får jag dra första lappen till dig? Ja, det kan jag få göra. Ja. Så då blandar vi lite, och sen så får jag bara säga en fråga, eller en siffra, och sen så är en fråga där. Så det här ska bli jättespännande. Jag vill ha fråga nummer 4. Vad är granit och gneis exempel på? Va? Granit? Vad är granit och gneis exempel på? Men det, jag har hört ordet granit. Alltså det första som kommer upp för mig, det är typ att det är en slags typ så här stenar typ. Granit. Vad är ditt svar? Men jag ser stenar, så jag är inte bra på sånt här. Jag har ingen aning om det här. Jag har hört ordet, men jag vet inte vad det är. Det är... Rätt svar är... Nej, men det var sån här... Men det är typ stenaktigt. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Ditt svar är sten. Ja, men typ, jag kommer inte ihåg vad det heter. Rätt svar är... Bergarter. Det är väl sten? Nej, det är ju bergarter. Alltså det, ja, så nej. Jag tror, ja, men jag menar, ja. Okej, ja, men om man ska vara så noga så får det väl vara så. Ja, bergarter är rätt svårt. Men det är ju typ sten. Jag kan ju inte säga det så här. Men det är ju typ sten. Nyckelpiga, så svaret giraff. Hur kommer det nog till oss som sitter här? Vi öppnar dörren och så bara, hej! Och då har det blivit din tur, vilken siffra vill du ha? Jag väljer nummer 3. Sant eller falskt? Giraffen har blå tunga. Det är falskt.
Det är sant faktiskt. Ah, jag tänkte. Det var inte med att det är giraff och blåtunga. Men jag har aldrig tittat i en giraffs mun. Alltså jag tänkte såhär, fy fan vilken lyckos att han liksom får den här kreditgivningen. Jag tänkte att det var helt orimligt. Jag väljer nummer två. Vad är egentligen valarnas hål på huvudet som vattnet sprutar igenom? Det är väl deras lufthål. Alltså andningshål typ. Deras motsvarighet till vår näsa. Ja, andningshål. Men det står inte andningshål. Victor, nu får du fan ta och ge dig. Nej, men det står inte andningshål. Ja, men näsa och andningshål, det är samma sak. Nej, näsa, det kan man smita sig. Kan du ge dig, jag sa. Nej, alltså ibland vill jag bara liksom kasta ut. Ja, men svaret måste ju vara det. Kan du ge dig det jag sa? Okej. Du kan få rätt på den. Alltså, nu blir jag fan frustrerad. Ge dig. Okej, du kan få rätt på den då. Vad vill du ha för något? Fyra. Vilken är vår största kråkfågel? Det är kråkfågel. Fult namn. det är duvhök. Nej, fel. Det är korpen. Ja, fan. Jag kom inte på vad det hette. Fan. Jag väljer nummer ett. Har ett lodjur tofs på svansen, öronen eller tassarna? Öronen. Rätt svar är öronen. Ja, det är väl klart det är. Okej, vad vill du ha för någon? Fem vill jag ha. Fuska inte. Sant eller falskt? Ja. Varje lejonflock har utsett två honor till lärare för att lära ungarna att jaga. Falskt. Ja! Ja, det kan jag. Det är så söt. Yes. Nu ligger en till hand och två till mig. Ja, exakt. Jag vill ha nummer fyra. Vad kallas hästens långsammaste gångart? Skritt. Ja. Det var enkelt. Det är tur att man är hästtjej. Man får inte, sådana där frågor får inte komma. Du vill ha? Två. Hur många halskotor har alla landlevande däggdjur? Det är sex. Sju. Fan! Men giraffens är väldigt långa. Fan! Jag vill ha nummer tre. Sant eller falskt? De allra flesta snäckskal är högervridna. Ofta man ens tänker på det. Ja, men jag tror faktiskt det. Ja, det är sant. Sant. Några enstaka arter kan dock vara antingen höger- eller vänstervridna, men det är sant. Är inte så pjåpig ändå, va? Okej, vilken siffra? Fem. Vilket av dessa tre djur brukar kallas världens giftigaste djur? Huggorm, pilgiftsgroda eller malariamygga? Pilgiftsgroda. Var det? Yes! Bra, älskar! Yes, men den kan jag faktiskt. Ja. Ja. Jag väljer nummer ett. Vad kallas elefanternas stora framtänder med ett annat namn? Betar, tror jag. Betar är rätt svar! Jag ska bara... Vilka enkla frågor, men det jag förstår att de vill ge dig lite enkla. Alltså, du är så jävla taskig igen. Jag förstår det. Alltså hör nu hur jag tränar varje dag. Det är humor. Jag ska beräkna. Ja, har du så många? Jag ska räkna många kvar. Jag väljer nummer två. Sant eller falskt? Hackspettar hjälper träd att pollinera sig som bin hjälper blommor. Jo, men det tror jag. De är väl bra till mycket de där. Falskt. Okay. Träd pollinerar som regel med hjälp av vinden. Okej, okay. Ja, det var kul då. Då är det din tur då, vilken väljer du? Jag väljer nummer ett. Okej. Okay. Vilken fågel ser ut som en gråsparv men har tydligt brunt huvud med en svart fläck på kinden? Det är en gråsparv, ska vi se. Det är en skata. Nej, fel. Det är pilfink. Ja, men aldrig, fan, jag kan ingenting om fåglar. Då är det min tur. Fan. Jag väljer nummer tre. Sant eller falskt? Gråsuggans latinska namn betyder liten åsna. Alltså, jag vill typ säga sant bara för att det är så kul. Men jag säger sant. Sant! Ja! Nu är det din tur att välja en siffra. Två. Nu vet inte jag om man uttalar det här, förlåt, men alltså om du har ciklider som husdjur, vad har du då? Ciklider? Ja. Det är väl hamster? Akvariefiskar. Okej. Okay. Jag väljer nummer fyra. Sant eller falskt? 1000 människor dödades i Kina av de sista levande eldsprutande drakarna.
Hur fan ska jag veta det då? Jag tar falskt. Rätt svar är falskt. Eldsprutande drakar är sagodjur. Mm. Så du sa sant på den! Tror att jag såg den. Ja, du var ju lite tveksam. Nej, det var jag inte. Alltså, du är dum i huvudet. Vilka siffror då? 3. Vad gör bönsyrsehonan? Vad gör bönsyrsehonan när hanen parat sig med henne? Somnar, äter upp hans huvud eller söker efter en ny hanne? Äter upp hans huvud? Ja. Yeah. Jag väljer nummer 5. Okej. Okay. Vad studerar en ornitolog? Det låter som ormar, men det är det absolut inte. Jag, alltså jag vet inte, jag säger typ, om jag säger... Jag vet inte. Ornitolog? Ja, jag säger, jag vet inte. Jag skiter i den. Ja, okej. Okay. Fåglar. Okej, okay, ja. Det var ju trevligt det då. Då vet du ju det. Vad vill du ha? Jag vill välja nummer 5! Okej. Okay. Vilken fisk har vingar och ser ut att flyga i vattnet? Silverfisken. Rocka. Silverfisken! Nu är det sista frågan! Vad tar jag med linje? Nummer 2. Ja, men det är så enkel. Nummer 2. Men den är så enkel. Nummer 2. Vi tar nummer 6. Nej, nummer 2! Ge nummer 2! Okej. Okay. Vad kallas höstens fötter? Hovar. Hovar! Kärle, kommer du lämna mig? Ja, det är min tur att lämna dig. Okej, okay. Wow! Alltså det här var skitkul. Nu har vi spelat in alla 5 utmaningar och alltså jag är chockad för jag vann. Jag tror jag aldrig någonsin vunnit en tävling mot Viktor och jag är verkligen så här, jag bara, jag fattar ingenting, men jag går så här. Du vann med 5-0. Lille pluppis. Om vi kör på oss helt enkelt så får vi se vad de tycker om det. Ja, bland annat så har de ju teckningen att avgöra själva vem som vann där. Och sminkningen. Och sminkningen. Men enligt oss i alla fall så vann ju jag och jag känner mig... Oj, någon som drar upp en rullgardin. Rullgardin. Jag känner mig i alla fall glad för att jag har som sagt aldrig vunnit och det är kul att vinna ibland mot dig i alla fall. Alltså jag tycker det är lite tråkigt att vi fick ingen av mina lappar, de ligger här i kepan. Ja. Ja, men vi gör så här. Som vi sa i början på videon, glöm inte att kommentera och gilla den här videon för att då kommer vi kunna köra fler och vi har mer chans till att faktiskt få Viktors lappar. Ja. Och vi kommer skriva till fler också, givetvis. Vill du ha del 2? Så kommer vi köra alla de här 5. Nej, det, nej, och, nej. Och då ska nej, vi äta kanel, nej, vi ska kan du ge? Nej, vi kommer inte dricka göra. Ägg. Vi ska dricka ägg. Nej, vi nej. Ska äta småkryp. Kan du ge dig Viktor Högnäs? Så vill du ha del 2 så vet ni precis vad ni ska göra. Kommentera! Ja, men det här var faktiskt videon för idag. Jag tyckte att den var riktigt rolig att spela in. Ja, faktiskt. Men det här var roligare om vi hade tagit någon av mina också. Ja, ja. Nej, jag är lite besviken på det. Men det var en roliga saker du hade valt. Ja, men vad bra att du är nöjd. Jag är chockad. Jag är överraskad. Jag tyckte det var svårt att komma på, men det funkade det också. Så jag hoppas att du gjorde den här videon var rolig för att vi älskar att spela in. Ja. Men tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Särskilt. Hej då.